Happy birthday to you. Happy birthday it's to you. It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday to you. Hej. Det här är alltså ett utav Rukans mest kända träningsställ. En fallhöjd på 300 meter där vi brukar vara och träna. Och jag brukar inte känna så mycket utav skärm. Nu är ju det här fjärde rycket jag ska göra upp nu på toppen. Men jag brukar ta på innan kvällen är över. Så vi får väl se senare. Jag må rusa nu så jag får hålla träningen. Hej. Ja, här har vi då där krigshjälte Harald och Götta. Här är en granne till mig som... Vi brukar vara ute och ta en pizza ibland och gå på disco. Nej, men han var i alla fall med och gick den här vägen. Gick den både in och ut. När den var sprängt tungvannsfabriken på Vemork. Men det sabotaget var ju inte allt för väl lyckat. Utan det tog bara någon månad så var tyska i Trojan. Så det var amerikanerna tvungen hit och bomba och... Och då var det slut på tungvattsfabrik. Men du säger att de har ritit stigen lite fel. Ja, jag har dem. För det här var en tysk bunker. Och sabotörstigen går fram och upp efter den här bergshällningen här. För att de gick inte upp rätt in i bunkern. Utan... Men det är väl sånt som kan ske när man rit lite snabbt och är norsk. Och så har du folk för att få riktig krigsstämning så har vi skuttit vid gevera på den här. Sådana hål här och där.